Ja men hallå där och välkomna tillbaka till en ny video härifrån Hockeyprofessors omklädningsrum tänkte jag säga. Men som ni ser, vi har en helt ny miljö här, för det har hänt ett och annat sen vi sågs senast. Jag har hunnit med att flytta, jag har hunnit med att byta stad och jag har hunnit med att vila ifrån NHL-spelande. För så här med några månaders uppehåll så känner jag verkligen att NHL 22, det var inte mitt spel. Men nu har ju NHL 23 kommit. Och igår hade jag möjligheten att spela NHL 23 ett par timmar via Play. Jag tänkte säga, nej, inte via Play. EA Play. Jajamän. Och idag så släpps då X-Factor Edition. Och ni som har köpt eller tänker köpa Standard Edition, det är 3 dagar kvar. Tills det kommer alltså nu på fredag. Men ja, vi ska ju gå igenom det här och se hur det ser ut när jag öppnar det nya spelet. Och vi kommer att göra lite mer videos framöver där ni får lite tips som ni kan tänka på, speciellt i början så här. Och vi ska börja om här. För jag tror NHL 23 är mitt spel. Och jag tror att det kan vara ditt spel också. För mitt första intryck, ja, det var att det var extremt stor skillnad på gameplay. Och det var framförallt betydligt mycket enklare att passa pucken. Men nog om det. Nu går vi in och så kollar vi på videon. Ge videon gärna en tumme upp nu när vi är tillbaka. Och har du någonting att säga, kommentera gärna, för jag älskar att få kommentarer. Och jag ska se till att svara på din kommentar om du skriver. Nog om det. Nu hoppar vi in och så startar vi vårt första NHL 23-lag. Nej, det var, jag kan säga, det var mycket krångel för att kunna spela. Det var det. Nu gör vi det simpelt här. Malmen HC blir det. Malmen HC. Jag är tillbaka, back to the roots. Jag bor i Kristinehamn nu alltså. Ja, det blir det. Hela spelet kommer ju sen. Nej, jag såg inte det, din pecklack. Däremot, Pekka. Du är kändis nu. Du är kändis. Jag såg att du var med på Givanders video. Från hans 50-timmars stream. Kolla Toronto på vi. Oh. Fan, det är ingen smäk alls här. Vad är det? Jag vill bara snabbt komma in med en liten disclaimer eller vad man säger här. För ni hör micken vad som micken var. Jag hade en hel del problem igår, så det tog ett par timmar att fixa ljudet. Och det blev inte så bra. Det tog ett par timmar att komma igång med allting. För jag har ju en helt ny setup och en helt ny dator och hela det här köret. Men ja, jag hoppas att du har förståelse för det. Och att ljudkvaliteten kommer bli bättre i framtiden. Oh, jag tror att det var en ikon för. Tyckte det var vitt. Nytt för i år är att tjejer med. Jag tyckte det var lite taskigt mot typ SHL och allsvenska spelarna. För de sa, ja, nu får ju tjejerna då ett rampljus där de har möjlighet att synas och vara bra och hit och dit. Och så gör de, vissa tjejer har ju X-Factor-kort och sådär, men de har ju för fan sju ligor. De aldrig har skaffat några sådana kort till tidigare. Men ja, sen så är det väl kul för tjejerna att de får lyftas upp. Det är ingen snack om det. Men de har ju skit i alla andra ligor. Kan du kunna lyfta upp det också? Oh, X-Factor. Ska man få det i det här? Eller ska man få en X-Factor i det här? Ska man få det? Eller är det sjukaste packlacken som finns och får det i ett starterpack? Man bor... Ja, jag tänkte väl. Det är bra random. Jag kommer hit. Jag fick Panarin. Ja, John Karlsson var ingen att hänga i julgranen. Så här ser i alla fall laget ut på en gång. Det är inte lätt när det går fort. Jag har fortfarande inte satt på musiken, har jag insett. Min ljuva stämma är ju... Den är väl intressant att lyssna på, men det är inte kanske det man bara vill höra. Fan, jag hade ju massa items i... Vad var det? Åh, en tränare. Men jag fick för lite. Vad är det för någon då? Nej, vi kör med Tex. Skåda. Det är hyfsade färger. Four silver players. Ooh.
Fy fan vad jag längtar efter silverspelare. Jävlar. Fast den här drackaren, han såg helt okej. Vad är det för Synergy han, eller jo, Synergy. Dangle City. Som vänsterback. Defensiv back. Dangle City har allt. Ja. Jag skulle vilja se han spela. Jajamän. Första matchen nu. Jag glömde att stänga av kommentatorn. Hörde jag igen. Men nu får vi se det. Seagrass har han alltså. Passningsmässigt. Sen får vi se hur det blir när meta och allt det kommer. Jag känner att jag har återfått min kontroll lite grann och det är mitt första målet. Och Tavares. Åh, jävlar, islossning! Sväng. Åh! Den där målet gjorde jag på hela förra spelet. Tack! Jag har hunnit med på två matcher. Jag har hunnit med att göra mer snygga mål enligt mig. Mer passningsorienterade mål än vad jag gjorde på hela förra spelet. Jag ser att passningar är sjuka! Rylash! Jag ser det. Smeta stora spel. Bara står det. Där har vi Fincher. Boom. Jag går mot. Jag puckar mot dem. Så är jag. Då är det tur. Det är så jävla gött. Det går. Ryan Lash vill ha den. Nej, jag borde också. Det här börjar vi med. Pre-order. Nu ska jag välja vilken tjej jag ska dejta. Okej, det lät inte heller bra. Det lät bättre i min skalle. Nej, de är professionella idrottare är de. Vilken, jag ska välja vilken tjej jag ska ha i laget. Men jag krånglar som fan. Jag också. Men jag är 80 då. Daniel Nurse och Sarah Nurse borde man ju spela tillsammans. Fan är det där för något? Men jag vet vad. Jag har ju stängt av tutorials. Ja, det är här då. Wheels, det vet vi. 1,65. Nej. Tyvärr. Jag går på storlek. Ingen aning om vad som kommer bäst. Det blir så det blir. Jag är trött på X-Factor-spelare redan. Här har vi Spotlight i alla fall. Ja, du får göra det. Jag har startat om spel och allting. Jag har startat om hela konsolen flera gånger också. Sek White Cloud. Bowen Byram. Digress. Crystal Tank. Megan Keller, det är en tjej va? Johnny Hockey. Det är rimligt att ta en forward, känner jag. Jag tar Seagrass. Bara så ni vet, jag tar Seagrass. Jag tar Seagrass. Jo, ja. Oh. X-Factor's Choice, fan vad man får börja här. Åh! Ska du bara säga på alla nu? Ska man gå hela animationen på alla? Måste man det? Åh.
min känsla att det kommer vara bra. Join Karan. Sticklifting. Det är inte så bra. Och wheels på Larkin. Johnny Hocke var, eller vad, Jonathan. Bro. Han har 1T. Är jag sugen på Stamkos? Nej, jag ska ta det jag tycker det är kul. Jag skiter i vad som är meta. På den här. Oh, 12! 12%, den här kör vi ju. Den kör vi. Jumbo Elite Player Pack. Boom! Anton Forsberg. Nej. Fan, jag tror det var ikon igen! Varför är det celebrations och grejer? Varför... Tjenare! För det är blått på vissa, okej. Okay. Jag kan inte ens reagera för fan. Jag hinner inte. Men han är ju rätt bra. Kaprichov. Och Tucker Robertson ser faktiskt bra ut. Han har ändå balanserat bra utifrån hans styrkor. Om man kollar på, alltså han är bra på skating och skjuta. Och sen värdelös defense. Så borde fler spelare vara. Men jag blir så lurad. Brandon Hagel. Fan har de gjort så på tröjor. En 84 till. Så det är målvakt. Och herregud vad de var. Alltså vad är det för fel på dem? Vad är det för fel? Vad är det för fel? Och kom igen nu, en till. Får vi se om vi får någon ikon. Kapten fick i alla fall. St. Louis Blues. Killington. Nu fattar jag varför de är mötta, hade bra lag. För de hade ju lyckats... lila, purple, Ovechkin! Ovechkin är big! Big boy! Big boy! Det där är bra! Det är riktigt bra! Unstoppable force på honom också. Oho! Han är inte så snabb, men det skiter jag i. Jag vill inte ha det. Jag vill inte ha snabba spel. Jag ska spela så sakta på det här spelet. Det blir så bra det här. Vi kör en till. Kappo kakko. Nu börjar vi få ett bra lag här. Nu jävlar smäller det i packsen. Det är också big boy. Satan i gatan. Jag kommer inte behöva mina X-Factor-spelare. Och en check. Mrazova. En dubblett. Vi kör en sån. Du sparar på en sån. Nej, men det här var också bra packs. Tror jag. Du får mycket spelare i alla fall. Vad ska jag ha mycket spelare till egentligen? Jag skiter i det. Jag gillar att öppna packs. Jag väntar så länge på att öppna packs nu så det är helt sjukt. Men du ser ju det kanske var bäst att göra sådär. Jag fick en jävla massa spelare men det var ju inga att hänga i julgranen. Vi har 2 packs till att öppna efter det. Nu får vi se då. Han är bara 81 nu. Fögel! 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 Bartusi. Jag heter Fugger. Har vi en sån också. Och sen har vi en vanlig. Så har vi öppnat massor av olika. Sista. Nu får vi se då. Vad det blir. Länge sedan jag var uppe så här länge och grindat. Lisa Jansen vet du. Dansk dynamit. Alltså, det kommer ta sin lilla tid innan jag vänjer mig vid att det är tjejer med, alltså. Mikko Kokkonen. Jordan. Janne Niskala. Okej. Okay. Så, då var de klara. Thank you.
Thank you.